Vera Karl. Underbart. Tok och knas med Karl och Björn. Jättekul, första programmet. Vi har mycket att bjuda på idag, så säger vi väl alla. Talkshow-värdar, jag är som konen nu, jag har ju kostym, ni ser det. Kul, jättekul program, jag har mycket att bjuda på, roliga grejer. Vi kommer prata lite grann om hur jag är, vi kommer ha listor, vi kommer ha allt möjligt tjaps och dritt. Karl. Ja? Tycker du att jag är snäll? Du är nästan för snäll, Björn. Ja, men de säger det. De säger att jag är för snäll. Och det visar sig, för att när folk kommer så här till och plinga på vid sådana grejer, som ofta folk gör hemma hos mig, så kan jag aldrig säga nej. Kan inte säga nej till oss. Går bara inte säga nej till oss. Kolla här. Hej, hej, vill du köpa bingolotter? Bingolotter? Ja. Men Rickard? Jag vet inte. Jag är inte hem. När är det, på lördagar eller? Ja, jag tror mamma och pappa brukar se för det kostar bara 40 kronor. Jag är inte hemma egentligen på lördag, men... Okej, jag tar väl en då. Ja, men du, jag har bara 3 kvar sen. Snälla, du, jag... Ja, jag tar allihop då. Tack så mycket. Tack. Ja, ni ser. Vad är det jag sa? Jag kan inte säga nej till dem. Men det stoppar inte vid bingolotter. Det stoppar inte vid det, säger jag. Hej, vill du köpa limpa? Hallå, du skulle vilja köpa boken Barn och unga i socialtjänsten, som utreder olika grejer. Det är en kanonbok. Tjena, vill du köpa en bergsprängare? Vill du köpa en monoklocka? Det är galet. Nej, jag har både en moraklocka och en röd Volvo. De är inte ens på plats i garaget hemma. Tokigt. Ja, vad kul att du kommer, Karl. Det är dags för det här. Tack och bock. Tack för detta. Dagens tittarmail. Ett mail från en tittare. En observant tittare. Vem är denne man? Står det i brevet. På bilden här. Jo, det är Mats Nyström. Och inte han på TV-sporten, utan en annan Mats Nyström. Så var det med den saken. Nu blir det reklampaus. Vi är snart tillbaka. Tavaraj! Tana o tosa yanamawi Tawa toro de to solo Hata ho ho ne de do ho ho to Tawa da de hono do soto Jawa do kayang Tawa do hayo no soto toro do Tawa ya kayang ka zona Tawara de kayan, soto no hesadara koto sono mare.
alla flickors favorit, Bengt Görel. Med sitt nya album I en tjej. Jag har en tjej. Hej, det är jag som är Bengt Görel. Lyssna på min nya platta och köp den framförallt. Du är Sofie, Sofie. Sofie, Sofie! Vinnare av Guldgloben, Bengt Görel, Sofie, Sofin. Köp den idag. Skivan Sofie, Sofin innehåller bland annat dunderhitsen Anna Stekpanna. Anna, du stänger i mitt pann. Och sängfösarhitten Du får mitt hjärta att slå boom chika boom chika boom cha boom för dig. Du får mitt hjärta att slå boom chika boom chika boom chika boom för dig. Lill tjej. Bengt Görel. Köp den idag.